Hej, Ylva heter jag. På Bild och Form träffar ni mig plus 10 kurselever som var och en har med sig sitt bildspråk. Så det kanske är framför allt de som kommer inspirera er till nya bildidéer. Det jag lär er det är tekniker och massa knep så att ni får till era bilder just som ni vill ha dem. Och då får man använda olika material, va? Får man det? Ja, visst. Vi prövar svartvita tekniker som kol, tusch och blyerts i olika former. Och du lär dig grunderna och knepen med akvarell, akryl, olje och torrpastell. Och du får lära dig när du väljer en pensel av morrhår eller syntet. Och du får också lära dig skillnaden på olika papper och när du använder dem, rispapper, bomull eller papper gjord av trä. Från 10 år och uppåt så jobbar vi också med gips, gipsmasker och vi jobbar med lera. Just det. Och det är väl en hel del färger ni jobbar med. Men hur många färger finns det egentligen? Oj, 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 det är faktiskt oändligt många. Och ett fåtal finns i färdigblandade. Ja. Så knepen för att blanda de färgerna du vill ha, det lär jag er. Och vad är det man gör då? Alltså, får man komma med egna idéer på vad det är man vill skapa för någonting? Absolut, och det är ju det vi önskar, att det blir så. Jag lär alltså ut tekniker och hur du bygger din bild. Till exempel, hur får du djup i en bild så att det ser ut som den är flera mil djup? Och sen är det helt upp till dig och det är du som bestämmer hur din bild ska se ut. Och för de grupperna med elever från 14 år och uppåt, då väljer man ett projekt, en bild eller en form att arbeta med under en ganska lång tid under kursen. Jag skulle vilja avsluta med att säga, på bild och form kan du aldrig göra fel. För här, det här vi prövar och experimenterar dig fram tills du är nöjd och förhoppningsvis hittar ditt alldeles egna bildspråk. Härligt. Tack så mycket.